one of the monuments of the cycling season, the Vlaanderen Classic. It's a race for true specialists, with its narrow roads, cobblestone hills and never-ending changes of direction. Ja, hej och välkommen ska ni vara till Nödvändigheten och idag kör vi Tour de France och det här är 11:e avsnittet. This Belgian Classic only crowns a highly talented rider. Vi kommer inte vinna den här. Nej, vi ska försöka sticka härifrån. Here's a teammate who has everything to prove. Watch out! You'll soon have no more energy for an attack. Kom igen. Det var någon som drog det, va? Mot gankligt. Så ja. It's looking good. You've got more than a minute's lead on the peloton. Så, nu kan vi hjälpa varandra. Det är det här man ska göra för att komma iväg. Jag kommer ju förlora ändå, för det här kan vara lätta cobblestones, yes. Men det är helt säkert för mig. För jag är ju climber egentligen, mountain. De har sämst på vad heter det? Cobblestones. Så de är 7 minuter efter. Snart 8. Men det gör ingenting. Och så kommer det berg med cobblestone. Och det är ju, berg är ju enkelt för oss här. Inte enkelt men lättare än vad cobblestone är överlag. Men vad händer då? Om du blandar berg och cobblestone så blir det jävligt svårt. Nu ska vi försöka. Jag vet inte. Jag ska försöka. Vad ett motstånd till de här grabbarna. You must constantly try to shelter from the wind so as not to consume energy. This is what allows a rider to edge clear at the end of the race. Här kommer det. Kom igen då. Ska vi vinna vår första grej? Jag har 2 på en gång. Och det är enkla sådana här grejer också. Ja, jag vet. Så. Då får jag få 2 sådana där. Jag blir bara. För man måste göra cobblestones utmaningar också. Man kan inte bara The riders are coming to the first feed zone. köra sina The egna. race will then enter a more intense phase with the Du måste appearance of the bli first bra på short allting. climbs along the rider's route. Vad var det jag sa? Kolla här. Have 2 kilometers before you reach Här the kommer summit. cobblestone. Den röda delen är cobblestone. New hill in sight. Men det gör The ingenting. Côte de Här har du inget. 1,000 meters at 6.4%. No cobblestones on this hill though. The riders can take advantage of a well-tarmacked road. Det är perfekt. Another hill, the Volvenberg. Only 650 Oh, meters that's all we with have an to come average on. slope of almost 8%. At the top, the riders will be straight onto a cobblestone sector that is 1,500 meters long. Hur långt var det här? 2. Still have 2 kilometers before reaching the climb. Ja, men jag vill helst ha den här grejen.
Så. Då får vi tillbaka allting. The front of the race now begins the ascent of the Berendries, 950 meters at 7%. Så. Ni kommer märka den andra hästen mycket The svårare än den riders will här. soon be at the mecca of cycling, the Muur van Kommer Gerardsbergen. rött. Now that it sits far from the finish, its role as final arbiter, climbed inside the final kilometers, no longer applies. But it still remains a strategic location that could decide the Ja. race. Men The vi second bara, feed zone is in sight for the front vi of the håller bara race. på att... Serious business will soon begin with a succession of closely spaced hills. Ja. You Det still är de have andra 2 kommer komma in. kilometers before you reach the summit. Now Vi the håller bara på. Canariberg stands before the riders. 1 kilometer on an average slope of 6.5%. From the top, the riders will drop Mycket bra. down into the town of Klusbergen for a second ascent to the Oude Kvaremont. Jag Last kommer time checked with the absolut breakaway, vara med i 1 deras. minute. The race will now take to the Ja, final ja, cobblestone kommer- sector on the route. It has the Säkert particularity åka. of För nu har harboring a de... hill Ja, that sits nu in the kan middle of de the ta sector. allting. The Steenbeek Kommer de ta Dries. resterande? It won't be long before the riders are at the Kruisberg, the longest hill on the route. That will leave the Oude Kvaremont det var. Patterberg sequence on which to land a killer blow Det andra platsen då. Eller, before reaching the finishing line vart är jag? in Oudenaarde. Only 20 kilometers left for the men in Men of the front. front. Only the Oude Kvaremont and the Nu Patterberg är remain det for så them svårt to längre. sort out a hierarchy and avoid a sprint Men finish. kommer han dö? Jag tar det som ett ja. Han kommer dö. Only 10 kilometers left now. It's flat all the way to the line. Så försöka hålla honom. Vänta, det var en art med i den här gruppen. Nu är det spännande. Han är 20 sekunder före oss. Oj, nej, han kommer ju dö innan målningen. Han kommer dö innan målningen. Final kilometer for the man at the front. Well Nu done är to vi... him. It will be a Nu gäller det solo bara att sticka victory. ut. Såja! Såja! Och då om i slutet där. Det är bra. Olika färger då gör. Ja. Gul är 3. Blå är The riders 2. have just set out and already there's an attack. Eller The peloton has caught up. There's no more escapees. As every year, there's likely to be a fierce battle to join the morning breakaway. Indeed, given the vagaries created by the cobblestones, it's not uncommon to see the morning breakaway hold off the favourites for the best part of the race, and sometimes even fight for the podium places. Och det... ja. Nej. Då är det skit i det här. De får åka. 1.5 minutes for the breakaway. It might just work. Nu får de åka. Men jag har redan förlåt här. Jag ligger här bak med alla andra. Vem är bäst på att
Vi kör dig. Bara öka farten. Sista kvarta. Till hand, till hand, till hand. The time gap with the head of the race is stable. Ja. Men vi är snart framme. Nu förstår ni varför det är svårare på den här än den förra. För den här... The breakaway is losing ground. Helt enkelt. Här kommer Cobblestone ganska kompakt. While it Det is kommer ni still märka too early to nu. make any big moves, the pace of the race Så fort should den första kommer. accelerate. Sectors are numbered in decreasing order. The last sector bears the number 1. The riders are now on sector 27. They will be very quickly on to the next sector since there's barely 2 håller den på kilometers så här between the end of konstant. the first one Här kommer and the fyran. beginning of the next. A new sector, number 25, also quite Och här long with its kommer vi in 3,000 till meters of 3 igen. cobblestone. 3 kilometer. Blåa är 1 eller 2. Here we go again. From Verdun to Saint-Martin-sur-Écaillon, a 2,300 meter sector is awaiting the riders. Alla som är mountain climbers kommer ha The next sector is approaching for the front of the race. This is the first in a sequence of 3 sectors that will come one straight after the other, making for almost 6 kilometers of road without tarmac. Jävligt för den som inte kan. Som min gubbe den är. In less than 10 kilometers, the first riders will be on to the trench of Arenberg. First key sector for the favorites of this Paris-Roubaix. But beforehand, they will have to cross the demanding Haveluy to Wallers sector, classified as 4 stars. The next sector, from Wallers to Elem, also known as the Pont Gibus, in honor of twice Paris-Roubaix winner Gilbert Duclos-Lassalle, is 1,600 meters long and is classified as difficulty level 3 out of 5. The leading riders have now crossed half of the cobbled sectors. There are only 14 left. The head of the race has 1.5 minutes lead on the peloton. Sector 13 for the front of the race. 1,400 meters. It's now the turn of the Orshi sector to welcome the riders. 1,700 meters of cobblestone. Sector 11 has begun. 2,700 meters from Orshi-les-Orshi to Bercy. The race is entering the final 50 kilometers. And the next sector is none other than Mont-Pével, classified as a difficulty 5 and 3 kilometers long. This sector is often described as an ordeal. When it's over, some riders will certainly be eliminated from the list of prospective winners. Bunched peloton. A 2-star sector is now on the menu. The difficulty of the sectors will then increase until the Carrefour de l'Arbre. Less than 30 kilometers to go now for the head of the race. And another 6 sectors to cross. The riders are now heading towards the Confins-Pével and Carrefour de l'Arbre sectors, both often proving decisive for final victory. Här behöver du inte åka full spruta. Där är jag. Här kommer den sista, va? Nej, det var sista. Kan jag in över de här i alla fall? If you continue at this rate, you'll explode. Men det är ju...
With its very Du skulle demanding behöva route vinna that Tour de takes in France numerous på short climbs, this monument is the legendariskt. holy grail for all Och punchers. ha Guys, La en Doyenne may be gul, one for röd och punches, grön but tröja. it's also and especially about freshness in the Då closing behöver du vara en kilometers. climber. You've got to keep Mountain. plenty in the tank for the final climbs and make no unnecessary Om exertions. du vill ha de här som vi Otherwise körde you'll pay the precis, price straight away. då behöver du vara där jag inte kan. Då kommer du vara bäst på cobblestone och du kan få 85 som du kan få på mountain om du sätter en hill. Kommer du vara bra på hills, då kan du få 85 där. För du har en boostad kategori där. Eller ja, du börjar högre på någonting och sen kommer du få något annat som du är lägre på. Som nu är cobblestone det lägsta för en mountain climber. Och sprint är bra på raksträckor. Han är bra på allting förutom mountains då. Ja. Har du rött ifrån början som du har i start och du är rött på allt. Men du har en liten boostad grej på den du valt som jag sa precis. It's the first climb of the day. The Côte de la kört. Roche on our day. And of course, it's far too early to see an attack by any of the Och nu favorites. kör vi bara. Kör. Dessutom 2. The breakaway is losing its lead. It's going to be Det difficult är for bra. them. Då kör vi. Kör. För fan. Sa cyklister. Och trampa på. Nu har vi åkt upp. The front of the race is now going through Bastogne, from where the riders Slutet som ni turn ser back så är towards the edge. det. Då måste det vara bra There på are climb. 150 Eller kilometers hill. left in the race. The breakaway is losing its lead. It's going to be difficult for them. Ja, men än så länge är alla med. Som du ser så är inte King of the mountain sprint in 2 kilometers for the några har breakaway ju group. vilar här nu. Här är nästa tror jag. Det är ju bara att köra. Kör som nöden kräver. Vi har snipers i ryggen. The breakaway is losing its lead. It's going to be difficult for them. Ja. Nu är vi snart nere under 100. Och det är bara bra. The riders are now going through Vielsalm, a town that marks a new phase in the race, because from now on, climbs will come one after the other, right to the finish. Ja. The Ni kommer breakaway se is det på losing its kartan så lead. fort vi It's klarar going här. to be Så difficult kommer for ni se them. också se på kartan. Här kommer hon nu. En efter A en. new difficulty along the rider's way with the Côte de Vannes. 3.6 kilometers on an average slope of 5.1%. The end of the stage is not far off. Stay Och då är awake. inte så långt It will bort. soon start to Nu är move in the fortfarande peloton. 7 mil. Det här är en King of the 2. mountain sprint in 2 kilometers for the breakaway group. Så här kommer det hålla på nu. Fram The till mål. riders are about to climb the Col du Rosier. At almost Det är bra. Det här är en 4.5 etta. kilometers, it's the longest descent on the route. At the top, there will be 60 kilometers to go. The riders will be able to take a feed and have a quick breather before starting on the final portion of the race. And its 4 remaining difficulties: the Col du Maquisard, Côte de la Redoute, Côte des Forges, and the Då kommer vi ikapp dem där Rochefort. och här sticker de. Last time check with the breakaway, 1 minute. 30 seconds lead for the head of the race. He's trying to get out. Watch out! Counter-attack at the front of the peloton. Ja, vi ska försöka komma upp vi också.
There are two obstacles left on the menu. The Côte des Forges and the Côte de la Rochefaucon. Här kommer han. The peloton is 2 kilometers from the top of the climb. Nej. Den röda måste vi ha med oss. The Rochefaucon is an ideal time on which to place a decisive attack. However, har du it mina requires a sustained röda. effort to avoid falling mina. away on the falls flat that leads to the descent into Liège. Försöker bara hänga med. Så mycket som möjligt. Så. Avvakta. Ner igen. They're riding hard behind. Kolla vad som kommer här. This isn't the moment to relax. Your opponents are upping the pace. Hold off the peloton. Now is downhill to the finish. The sprint looks inevitable. Klättra upp. Det här kan vara... It is not always a good idea to be too many in a great race, as the others do not necessarily want to cooperate with us. Nu är det snart klart. Vi är 16. Jag bara jävlar. He's trying to get out of the peloton. Watch out. Och jag kom ikapp. Men jag vann inte. Men jag kom ikapp. Det är huvudsaken. Bovar ner för det här jävla kullen. Kom igen då. Så ja, nu trampar vi på. Jag måste komma 2 i alla fall. He has mastered the difficult. Vad något fall. Kom jag 2? Ja, perfekt. Inte 5 poäng fick jag. Perfekt. Vi går in där. Hi guys. Ja, men det får nog vara allt för denna gången. Så tryck gärna tummen. Prenumerera, kommentera och så delar ni med alla era vänner. Ja, så får vi synas i ett helt nytt avsnitt. Min kanal imorgon. Ha det bästa. Hej då.